Hej, välkommen till Börslunch på EFN.se. Ja, börsen stängde upp ungefär 2,5% i fredags. Och efter en inledande nedgång i morse så handlar vi nu upp igen ungefär 0,5%. Och hur börsen som helhet handlar är någonting som engagerar många. I fredags la vi upp en fråga på Twitter som löd så här. Var står OMXS30 när röken har lagt sig efter Q1-erna? Och då kan vi konstatera att 35% tror att den står högre. Så att det är en pessimistisk grupp följare vi har. De allra flesta tror att det kommer handlas ner under den här rapportperioden. Per, du investerar framförallt globalt, men om du ändå vågar gissa dig på att svara på den här frågan. Då säger jag att jag tror att index kommer säkerligen inte ha rört sig så mycket, men jag tror att det kommer vara väldigt stora svängningar på de på rapporterna i sig. Så att det kommer vara väldigt intressant. Jag tror inte index kommer slå särskilt mycket. Vi kommer vara fullt upp med att titta på de enskilda bolagen. Och där vill jag också tro att beroende på vad folk har köpt och sålt nu inför rapporterna kommer påverka. Så positioneringen kommer vara väldigt viktig på de enskilda. Men jag kommer nog inte våga uttala mig annat än att själva indexrörelsen, det får vi se. Men det var svagt i Q4 också, så det var lite copy-paste då. Jag skulle tro att det blir väldigt svagt. Och framförallt initialt när vi börjar så kommer det bli slaget på de första rapporterna inom varje sektor som dyker upp. Så det kommer bli spännande. Mm. Stora rörelser alltså. Ja. Men när det gäller, om vi går tillbaka till totalen, om man tittar på totalen så har estimaten kommit ner väldigt mycket. Du har tagit med en graf på det, Tina, där man ser att estimaten är ner. De brukar alltid gå ner under året, men just i år så är det här en brantare kurva än vanligt. Okay. Det här visar först och främst Norden då. Och visst, till stor del så beror det på oljan. Jag menar, i och med att Norge har haft de största estimatrevideringarna på den fronten. De nästan är 12% alltså under de sista tre månaderna. Men även Sverige får en del av gungan också. Där har vi ner, estimaten ner där nästan 6%. Så att nu, totalt sett för Norden, så ser man ungefär precis under 6% vinsttillväxt i år. Och med tidigare slog vi nästan på tvåsiffrigt. Så vad tror du då? Är det tillräckligt? Jag tror att just för tillfället så börjar vi väl närma oss. Vi ska komma ihåg en sak när det gäller Sverige. Vi har haft mycket av valuta, alltså gungan, positiv valutagången förra året. Och den börjar nu dämpas. Ja. Så du kanske får, estimaten har kommit ner, men det kanske finns fortfarande en viss nedsida kvar. Men vi kanske börjar bottna lite mer. Jag såg att Bank of America var ute i förra veckan och sa att det fanns en. De såg det som en liten positiv överraskningsrisk i och med att estimaten har kommit ner. Nu börjar amerikanska bolag få lite stöd av dollarn och även råvarorna den sista tiden. Så man trodde att det fanns en liten sannolikhet att det skulle kunna överraska positivt. Men framförallt, det är ju sagt utifrån ett amerikanskt perspektiv. Ja, absolut. Och jag tror att vice versa, jag menar bara ta Alfa Laval som påpekar, de hade väl någon konferenskål inför sin rapport där de sa att till och med i orderboken så syns det liksom nu att dollarn börjar bita igenom, så att orderboken faktiskt faller på grund av att vi måste boka om valutan här. Och det är väl första gången som det händer, så normalt sett ska ju svenska industribolag vara positivt korrelerar till en stark dollar. Nu har vi en svagare dollar. Det kan bli intressant. Det kan bli mycket intressant. Allt är kul. Per har tagit med sig lite grafer för att illustrera det läge som vi har just nu. Och vi börjar med en av de graferna som visar Goldman Sachs aprilmätning. Och det här är andelen investerare som är bullish. Och det är upp radikalt från januari-mars på nästan 35%. Och dessutom så har vi en graf på aktiehandeln hos aktieandelen hos amerikanska fonder. Och det är den högsta någonsin, tror jag. Ja, verkligen. Och det här är väldigt stora tal. Det är väldigt stora tal. Och det hänger väl ihop lite här med att sentimentet svänger ganska fort. Och nu har ju börsen gått upp ganska mycket på ganska kort tid. Framförallt då i lokala valutor så har ju amerikanska börsen gått upp väldigt bra nu. Liksom. Om vi då befinner oss i någon slags trading range, risken är väl att vi befinner oss långt upp i den här rangen. Folk är positiva samtidigt som vi har dratt upp aktien en hel del. Så det i sig talar väl för att det finns en del risk framförallt på amerikanska bolag. Så du är lite orolig. Dessutom har du en graf till på någonting som brukar ge understöd till börsen, och det är buyback. Så nu går vi in i blackout period. Ja, exakt. Från och med nu så är väl i princip 80% av bolagen i blackout. Och det är en 6-8 veckors period där de inte kan köpa tillbaka aktier. Och det är en väldigt stor del av köpflödena som befinner sig på framförallt den amerikanska börsen. Och det är klart att om inte de finns där så naturliga köpare, vi befinner oss på höga nivåer och aktieandelen är hög, så
Vi får väl se. Vem som ska köpa om det kommer besvikelse då? Men ska vi konstatera då att ju fler som är bullish och ju större aktieandel, desto mer pessimistisk man vara. Är det så enkelt? Om du vågar ta en contrarian trade så ja, visst, då är det klart du ska göra det. Och hur agerar du då efter utifrån det här då? Jo då, men vi är försiktigt inställda till börsen och har så varit det sista halvåret. Vi tycker att värderingarna är på höga nivåer. Vi tycker, precis som ni inledde med att säga, vinstestimaten har fortsatt falla och har inte ännu givit stöd i att det finns konjunktursignaler som talar för att det kanske blir lite bättre, men vinstestimaten fortsätter falla och vi tycker att historiskt sett att det är ganska dyrt. Och i det läget så ser väl inte vi någon annan anledning att ta extra mycket risk, utan vi är lite försiktiga och ser det väl kanske som en trading range marknad och utnyttjar svaga tillfällen till att köpa, och nu när det varit starkt ett tag så tar vi vinster och drar ner andelen ganska. Och Tina, när du pratar med dina kunder, märker du av det här bullish sentimentet? För tillfället vissa är lite stressade samtidigt kan man säga, det för att man kanske inte har hängt med till viss del i den här verkstadsgungan. Men det, som sagt, det gäller att vara väldigt specifik när du liksom väljer de olika aktierna i alla fall. Så att, jag menar, jag vet att du har talat om det tidigare, vi är mycket inne på bolagsspecifika idéer, jag menar, som genererar sin egen tillväxt. Det är det. Ja, exakt. Och det blir ju nyckeln i det här. För när vi väl då kokar ner hela bilden är ju det att vi befinner oss med låga räntor, men hela världen befinner sig lite i brist på tillväxt. Och det är klart att den typen av bolag som har en naturlig organisk tillväxt och kan göra förvärv med en stark balansräkning i den här typen av miljöer. De kommer få en hög värdering, det kommer se relativt dyrt ut, men över tid så är det tillväxten som är bristvaran. Och det är det vi letar efter. Ja. Vi letar efter tillväxt och du säger att folk är oroliga inför Q1. Du är ett bra exempel på vad man kan ta fram då för aktie. H&M. Ja, till exempel. Nu är vi ute, men vi har ju Q1. Så eventrisken är ju borta. Om man ser så här, det har haft en nedgående marginaltrend de senaste kvartalen, vilket vi tror bryts nu. Så att, jag menar, det är lite av gungan. Samtidigt vi pratar om valuta, dollar, försvagning och så vidare. Här har den som alltså, har chansen att vinna på det hela. Och det har man påtal från bolaget också självt. Att man ser liksom, Q4 är verkligen den stora vändpunkten. Men du börjar redan se nu. Så att, det är ett exempel. Eventrisken är borta och du har 5 veckor till nästa datapunkt på bolaget. Så att, jag parkerar där. Ja. Är man orolig inför Q1 så tar parkerar man bolag som... Ja. Det är väl inte alls en dum strategi om du då är orolig för eventrisken och du har fått det här. Och som sagt, det har ju varit många år av tufft klimat för framförallt deras marginaler. Och det är klart att det har varit investeringar, men det har varit valuta. Så att det kommer ju påverka. Precis. Jag tycker sentimentet fortfarande tittar på utlänningar. Då får de väldigt negativt mot hennes. Men jag börjar skönja en viss ökad tolerans, ska vi kalla det. Men de börjar. Så att, Sen för att den ska komma vidare så måste de kanske visa ett par kvartal till. Utav det kommer att... kommer ingen data på för 5 veckor. Så att, ja. Nej, vi tänker inte på det nu. Nu kör vi. Ja, okej. Okay. Okay, nu kör vi. Vi ska ta en... Vi ska ta en titt på Twitter igen. För att i helgen så fick vi en fråga från Hans. Och han undrar om vi kan fråga våra gäster varför Deutsche Bank är billigare nu än under finanskrisen. Hur kan det här komma sig? Vi har en graf på kursen och värderingen. Och det här är illustrerat då som kursen och också price book value i den här grafen. Och då ser man ju verkligen att Deutsche slår ju bottenrekord här. Som sagt, lägre värderat än vid finanskrisen. Per, är det befogat där? Till viss del så måste man väl ändå då, i det långa loppet säga att normalt sett så marknaden brukar har rätt i de här sakerna. Och visst är det så att Deutsche har ju suttit i en perfekt storm med allt det negativa. Det har ju varit att de har fått betala böteskostnader för det som har hänt i historien. Samtidigt så har ju investmentbanksbusinessen genomgått en enorm förändring. Där till stor del det som vi kallar för fixed income och commodity trading har ju varit väldigt tufft. Och det är klart att när en så stor intjäning försvinner samtidigt som de kanske då inte haft kontroll på låneboken som där det har funnits en del problem kan vi kanske uttrycka på ett milt sätt. Så gjorde de en ny emission. Och det är klart att om man då inte tar i och gör nyemissionen full kraft så, och gör det fullt ut och marknaden fortsätter ifrågasätta om de har tagit in tillräckligt med kapital då kanske vi inte riktigt har
Du skakar på huvudet. Ja, nej, men jag tycker så sorgligt, för bolaget, alltså banken, skiftade, kan man säga, verksamhet eller inriktning precis runt finanskrisen. Tittar man också innan 2007, banken, alltså man hade en Core Tier 1 av 1,47%. Jag menar, ingen bank skulle ens kunna överleva på det. Så kommer den i finanskrisen och så kommer de här som Per pratade om, problemen. Det är nästan tufft. Det är nästan sorgligt. Jag menar, Tysklands ekonomi har gått som tåget, och jag menar, vi har fokuserat på bankkris i södra Europa, vi har fokuserat på bankkris runt om i världen. Och är det någonting som tyskarna faktiskt inte har tagit tag i, så är det ju faktiskt sitt banksystem och liksom sin struktur på bankerna, och där det behöver ske en konsolidering, och det finns många semi-privata eller Men jag måste fråga i det här sammanhanget, för vi har haft en massa folk som har varit här och pratat om att svenska banker är så himla fina. Är det just det att europeiska är så lågt värderat som gör att man inte vill köpa? För vi har också fått höra då att men utlänningar vill inte ha svensk bank. Varför vill de inte det? Men om man ska hårdra det, så normalt sett så svensk bank brukar väl vända när estimatrevideringstrenden är fast förankrad och kan börja gå uppåt. Och än så länge så har vi inte riktigt sett det. Jag menar, jag tittade på förväntansbilden. För 2-3 månader sedan så drog vi ner estimaten med ett par procent. I de previews som kommer nu så drar vi ner förväntansbilden ett par procent till. Eller hur? Och det är klart att de som då är bull, de måste ju liksom lägga jättemycket mer krut på att Q4 ska bli så fantastiska så vi får den här fantastiska uppsägningen sen igen. Liksom. Och om vi ska vara ärliga, det finns inte så mycket i det här kvartalet just nu. Du har korträntepress. Du har börsen som gått lite negativt för dem, samtidigt som du har trading på spreadarna som inte har gått rätt. Så toppen kommer du inte få något stöd av. Estimaten fortsätter ner, och vinsttillväxten generellt, om vi tar som helhet, inte är det mycket bottomline-växt du får av det här. Så att förrän vi får toppline-tillväxt och tillväxt, så är det svårt att se att de strukturellt ska värderas upp. Och tar då, om vi tar valutagrejen till här, Handelsbanken som normalt sett är den som har legat med tillväxt. Nu har vi en pundproblematik här som kanske då slår undan benen på tillväxten. Och de som faktiskt växer bäst, det är väl där det varit mest medieproblematik. Men visst är det så att Swedbank är de som ska växa fortast av de svenska. 3% bottom line tror jag de har. Och då har de 50% av sin lånebok som kommer från bolånen. Och det ska växa 8% i år. Det är väl det som vi vill få stopp på, eller hur? Så det finns en diskrepans mellan svenska och utländska banker. En annan diskrepans som Tina har märkt av, det svenska skillet mot utlänningar, det är i Boliden. Och vi har sett att vi har inte riktigt haft samma efterfrågan på den här aktien i Sverige som utlandet. Det beror mycket också till stor del på kopparpriset, som vi ser i den här grafen som har varit nere i en hemskt trend de senaste, vad är det, 4 åren. Ja. Och varför gillar utlänningarna det här nu då? Eller börjar, som man säger. Jag tror att de ligger kanske lite grann i förkant. De tror, jag tror, mer på Boliden och vad heter herr Evrell än vad svenskarna kanske gör. Men man tittar, bolaget har gjort faktiskt en hel del alltså positiva, alltså, vad heter det, positiva actions. Ja. Mm. Nåväl. Nej, men man köpte nyligen också en finsk asset, eller en finsk tillgång också. Så jag tror att det visar sig, jag menar, du kommer fortfarande få en bra utdelningstillväxt, men samtidigt så får du också en väldigt bra vinsttillväxt. Så om vi tittar, visst, okej, okay, år så får du inte stor genomslag på det hela, men tittar du inte 2017 och 2018, men vi talar om alltså substantiella vinstökningar. Vi pratar om 17% nästa år och nästan 80% i 2018. Samtidigt som det är liksom 30%, ja, som att göra en komponent av Boliden, så för 30% är ju zinkderivat, kan man säga. Och den är vi mer positiva till den trenden. Vi tror att koppan, den kanske kan förbättras, men det är mer zink. Och sen tittar du också guld, silver och så vidare. Det är nästan också ungefär 30% av bolagen. Och tittar du, vad har vi haft de positiva trenderna? Det är de, alltså pant, zink, guld och så vidare. Så att, vi tycker att lokala är, alltså, inte övertygad negativ, men det verkar som att de har lite svårt att svälja här storyn riktigt. Mm. Att du har haft problematik med iTech sen tidigare. Men nu så, det visar sig att du kommer få en gunga här som vi gillar. Så tar du på utlänningarna i Boliden? Kanske? Ja, det, jag tror att det är det. Utlänningarna går och väntar också på att de lokala ska börja köpa den här storyn. Men det kommer förhoppningsvis. Ja,
Per, du har fått prata mycket om the big picture. Du hade med dig tre aktier. Vi kommer inte hinna med alla dem, men det är Saber, det är Cyberpoint, Checkpoint. Och Thermo Fisher. Yep. Alla de här antar jag är bolag som kan växa av egen kraft då, för det är det du har letat efter. Ja, definitivt. Det var jag förstår det helt. Lite kort att säga bara. Får jag ta Checkpoint? För det är lite mer Cybersecurity. Cybersecurity. Men du säljer på en minut. Ja, men på den här stora läckan som har varit nu, visst är det fantastiskt att det kan läcka ut 11,5 miljoner dokument från en advokatbyrå i Panama. Liksom. Det är klart att alla bolag kommer att vara intresserade av att inte råka ut för den här typen av breaches som kommer där ute. Och det är klart att har du bolag då som kan sälja cybersecurity-lösningar och till skriande behov, det är ju en fantastisk exponering. Och vad har de för tillväxt? Vad växer sånt här bolag med? Det här, industrin växer med typ 5-6%. De växer lite snabbare. De har 40% av bolaget i kassan. De har marginaler på 55%. De kan göra förvärv. De växer av egen kraft. Och aktien har gått ganska bra. Och aktien har gått ganska bra. Ja. Men det kan gå fort. Men det är fortfarande så att om du jämför dem med de svenska industribolagen så är det fortfarande en discount om man tar en EV/EBIT-multipel på de här bolagen. Jaha. Jämfört. Så att, ja. Och prata om tillväxt får man väl prata före eller efter Panama för den här sektorn kanske. Så Panama-case. Panama-effekten. Den kommer ytterligare. Vi är tillbaka imorgon som vanligt. Martin Nilsson och Henrik Söderberg är här då. Ses gärna då. Tack.